Snart vaknar bina. Vi står här på Campus Lappis biodling och ska strax få träffa Ronja Krische som är hållbarhet- och kvalitetsansvarig på Stockholms studentbostäder. Varför är det här viktigt med biodling? Alltså generellt så är det väl viktigt pollinerare och inte bara bin utan även fjärilar, humlor och vilda bin är viktiga just för att vi behöver ju pollinera våra frukter för att få frukt men också för att få grödor av olika slag. Om vi inte pollinerar oavsett om det är just tambin eller vilda bin så kommer vi få matdelarna att kollapsa så då kommer vi antingen få göra det själva eller hitta andra saker att äta. Du berättade lite för oss att vi inte får gå för nära här när vi står här. Kan du förklara lite mer? Ja, bina är snälla generellt, men kommer du för nära så kan de ju undra vad 17 håller du på med. Och också så skyddar de ju sitt hem. De liksom vill ju skydda sin drottning också. Och, så där. Och de har sin inflygningszon precis framför kuporna. Så står vi i vägen kommer vi få ett bi i ryggen. Drottningen, hon är den som bestämmer helt enkelt. Det är ett gäng som övervintrar med henne. Och när det börjar bli varmare så vaknar de igen. Så skickar hon ut några för att börja samla käk ute på... Ja, på fälten så kommer liksom äggläggningen igång och larverna börjar utvecklas och hela det. Så att de hämtar både pollen och nektar beroende på vad för typ av mat det är de vill ha. Och de har ju också lite honung kvar som de kan äta under vintern då för att överleva. Hur fungerar det? Vi har hyrt kuporna så att vi betalar en årlig avgift. Och så är det folk som kommer att sköta dem om dem åt oss. Och sen så får vi ta del av honungen. Så att skötarna är här kanske någon gång i veckan, varannan vecka beroende lite på när på säsongen det är. Så tittar de till bina, öppnar kuporna, kollar att det står rätt till och också ser hur mycket honung det finns och sådär. Så kan man ju hjälpa till själv. Du kan ju alltid se till att du har växter på din tom, du har en villatom till exempel eller i din balkonglåda. Att du anpassar den efter med växter som pollinerare tycker om och då som sagt inte bara bin utan fjärilar också. Så det finns ju massa sådana tips på nätet att du kan odla lavendel till exempel.